Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna äntligen en limited edition box ifrån Look Fantastic. Det här är Alla hjärtans dagboxen ifrån Look Fantastic. Och jag är så orimligt taggad. Jag vet inte vad som är i den här. Jag brukar försöka att inte titta, men den är så jävla fin, kolla. Det är som ett love letter, alltså herre Gud, jag älskar den redan. Det här är alltså en limited edition box. Jag lämnar en länk till den, jag hoppas att den inte är slutsåld. Jag har inget smink på mig mer än bryn, och det är helt enkelt för att jag ville så gärna öppna den här boxen, men jag orkade inte sminka mig igen idag. Så, vi ska öppna Look Fantastics limited edition box med Alla hjärtans dag. Och Look Fantastic brukar göra några extremt bra limited edition boxar. Jag lämnar också en reklamlänk etc. här nere ifall att ni bestämmer er för att handla. Men nu skjuter vi inte upp det här mer, utan vi kör igång. Den öppnar alltså som ett jäkla kuvert. Hur gulligt är inte det? Kan jag dra ut den här, tror ni? Ja, det kan jag. Och nej, här är spoilers. Den, åh, jag tar bort den. Jag vill inte ha några spoilers, kolla. Alltså den här kommer jag spara. Fy fan vad gullig kartong. Och sen har man då dragit ut den så här. Jag tror att den är så här. Som en standard Look Fantastic, den är lite större än en vanlig Look Fantastic box. Nu ska vi se då. Jag kommer inte spoila för mig själv, utan jag kommer bara ta en grej. Det första som är i Look Fantastics Alla hjärtans dagbox är från Dr. Brandt, deras Microdermabrasion, deras Age Defying Exfoliator. Gud vad nice, en skin exfoliant. Det här är alltså Dr. Brandt's The Original Skin Exfoliating Procedure. Det här är alltså någonting för att ta bort döda hudceller och exfoliera huden. Dr. Brandt är absolut inte billigt. Schysst storlek. Jag tror inte att jag har testat någonting från Dr. Brandt. Kanske något litet sample någon gång. Superbra. Renews skin radiance, polish och smooths, helps to diminish the look of fine lines. Jag ska hoppa lite närmare. Mycket exalterande. Ska bara se, den är plomberad så jag kan inte lukta. Den där kommer jag definitivt ta kvar. Jag letar alltid efter en bra exfolierande produkt som jag tycker om och som inte blir för hård på min hud. Så första produkten, so far so good. Så sticker vi ner handen igen då. Vad har jag här då? Det är en palett. Det är en pixipalett. Det här är Pixi by Petra, deras Hello LA. Oop, då rev jag nästan ner min kartong, gud det gick bra. LA Angels, nu ska vi se. Tre stycken eye shades och tre stycken face shades. Aldrig sett någon gång ens, nu ska vi se om jag kan komma in i den här. Aldrig ens sett faktiskt. Då ska vi se, paletter från Pixi, det förväntar jag mig inte. Älskar ju Pixi alltså. Jävlar vad fin. Wow, jättefin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 matta och 6 skimriga. En highlighter och två typer bronzer slash contours. Den här måste vi testa, eller hur? Så himla fin, det här tror jag verkligen är en palett som jag tror att många skulle uppskatta att få. Just så att den är neutral utan att vara alldeles för neutral etc etc. Gud, det glittrar här på framsidan som så här struktur, I love it. Aldrig ens sett alltså, ärligt talat. Spännande. Från Pixi alltså. Jättekul, Hello LA Angels. Älskar paletter. Det är det som är roligt med de här lite typ limited edition, lite dyrare boxar och sånt. Att det är lite mer, åh, vad är det nu då? Vad är det här nu då? Det är från Sarah Chapman Intense Hydrating Booster. Det här är ett moisturizing serum. Okej, så gulligt. Den hade i kartongen så här, hur man öppnar den, så är det som en liten flärp här. Kolla vad fint. Jag lever för all typ av fukt, moisturizer, hyaluronic acid. Den här känns så jävla lyxig. Glasflaska, moisture boost, som sagt, känns inte billig alls, den känns jättelyxig. Vi ska se här. Power doses of hyaluronic acid hydration, som är formulerade med bioekolycka, ingen aning, för att hjälpa hudens naturliga oj vad lite ingredienser ändå. Naturliga hudbarriär. Perfekt om man har relief for stressed skin, parched, dehydrated or thirsty skin. Okej.
Som sagt, jag lever för all typ av fukt, älskar fuktserum, älskar allting. Någonting säger mig som sagt att den här inte är billig och det är 30 ml. Jag tror att Dr. Branten också var full size, så att den var rätt stor. Nu ska vi se, 60 gram, 2 ounces. Så det tror jag. En palett, ett fuktserum och en exfolierande hittills. Okej, okay, den här har jag velat testa så jävla länge. Nästa produkt är från Benefit och det här är deras cookie. Cookie, a swirl of golden pearl. Den här kommer en sån här liten pensel ni vet och jag tror att det är Millis, alltså Cakeface Cammy på Instagram. Jag tror att det är hon som älskar den här. Jävlar, en full size också. Benny Bong, tänkte säga Benefit full size highlighter. Jag har inte testat den här. Jag gillar att köpa Benefit produkter. Jag gillar Benefit, men jag gillar att köpa Benefit produkter som är i minis, och den här säljs inte i minis än eller inte alls. Jag vet inte. Made in Canada. Men cookie, supertaggad. Ska vi, nej men jag kan inte testa den här i bärhund. Men jag lovar att vi testar den här snart, cause I'm keeping it. Så 4 av 4, I'm keeping it. Det här kan vara den bästa limited edition som vi har fått. Är det 5 grejer? Ja det är det. Nästa grej är ifrån märket E-Cooking. Och det här är också en full size. What the fudge. Det här är från märket E-Cooking då, som är ett dansmärke som jag pratat om flera gånger på min kanal tidigare. Och det här är deras eye cream. Jag är ganska säker på att jag har den här i en mindre förpackning. Det är 30 ml här, så en full size även det här. Jag tror att jag har en mindre förpackning här som jag skulle kunna testa först. Men I'm sold. Jag gillar allting som jag testat, tror jag. Ja, och jag tror att jag har testat allting, eller älskat allting som jag har testat från det här märket. Super, super roligt. Hjälper mot dark circles, dryness, fine lines och puffiness. Alltså, nej, det är mer. Det är mer, hörni. Den hade lurat mig. Okej, okay, ifrån märket Color Wow så har vi fått deras Dream Filter for Picture Perfect Color Pre-Shampoo Mineral Remover. Filters out color destroying minerals found in tap water. Jag vet inte. Breakthrough pre-shampoo spray treatment. Det är någonting som jag ska ha i håret innan jag tvättar det. Och det är alltså för att optimera hårfärgen. Ljusare färger som blont, grå, ash, white. Upplevs ljusare och fräschare. Vad gör den här då på svart hår? Oklart. Eller? Superspännande. Det här måste också vara en full size. Color Wow är ju verkligen ett märke som jag är jätteintresserad av, men så jäkla spännande. Den här måste jag googla lite mer. Den här känner jag, det kanske inte är perfekt för mitt hår eftersom jag har svart hår. Men jag tänker att jag måste googla den här lite. Men alltså wow. Shit. Som sagt, det var de grejerna jag är tjock. Jag vill behålla alla. Det enda som jag är osäker på är Color Wow ändå. Och det är som sagt inte, oj här sitter en frans på den här nu när jag satte ner den. Och det är inte på något sätt för att jag inte är intresserad. Jag tror bara kanske inte att det är perfekt för mitt svarta hår. Men supertaggad. Allting är full size tror jag. Vad jag är mest taggad på? Cookie highlighten tror jag. Super super fint. Skin serumet ser jättekul ut. Pixie paletten, alltså jävlar. Vilken bra box. Det här måste vara den bästa limited edition boxen som Look Fantastic har släppt. Ni borde nog kika på den här hörni. Det är sällan jag brukar säga det rakt ut att ni borde köpa den här, men om den här finns kvar i lager så borde ni nog köpa den här. Om jag ska vara ärlig. Super super super. Jag tappade något. Super rolig box. I like it. Den här pixipaletten ser också helt fenomenalt fin ut. Så himla kul. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig också. Gillar ni när ni öppnar saker? Jag vet att det är mycket unboxing på senaste. Det är boxar och det är mystery boxes och så vidare. Men jag tycker att det är så roligt. Och jag själv älskar att öppna såna här surprise boxes där jag inte riktigt vet vad det är i. Och när det blir så här bra, riktigt lyxiga produkter. Allting är full size. Och
allt känns roligt att behålla. Som sagt, Color Wow är då det enda som jag tvivlar på. Men jag är jättetaggad på märket överlag. Älskar Pixie, älskar Benefit. E-cooking har fantastiska produkter. Dr. Brandt är en favorit hos många. Och det här återfuktande serumet var ju verkligen i tiden. Är det någonting som är inne? Rekreera här. Är det någonting som är inne? Så är det ju det. Om ni undrar nu vad som började låta så var det mitt element som slog på. Antar att det har blivit lite för kallt här inne. Men tack super mycket för att ni tittade på den här videon. Jag lämnar som sagt reklamlänk och det här nere om ni är sugna på att handla. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och sen syns vi igen i min nästa video.